Hej yo YouTube! Välkommen tillbaka till Nu är du på min kanal. Vi är här med Duno igen och jag vet inte hur länge sedan det var. Ni såg han på kanalen sist, men vi ska köra Bed Wars. Läget Duno? Det är bra, själv. Det är bra. Han är ju Roblox-proffs så att han kommer vara grym på det här, eller hur? Förhoppningsvis. Du kommer lösa det här, så vi ska se om vi kan lyckas vinna nu. Det är du och Bed Wars. Så att det är bara jag och Duno i team nu, så nu måste vi kämpa på. Han vet ju själva mekaniken och jag kan ju aima bra. Så jag tror att det här kan bli fett. Måste vi springa till en speciell nu? Ja, ställ det här. Kom till mig. Catboy, här. Ställ det här. Får man inte välja team eller? Jo, precis. Ja, så ja. Okej. Nu väljer vi team. Så det är 16 personer. Det här är nog en rätt stor karta, eller? Ja. All right, då kör vi. Yes. Nu ska vi se. Här kan vi mina. Eller? Ja, det är precis. Jag har aldrig kört denna. Var våran säng där framme? Vi ska se hur vi köper så vi kan bygga. Här köper du grejer nu. Okej? Okay? Yes. Vad ser man sina sådana? Jag ser inte hur många sådana bygggrejer man har. Nej. Det är 72, okej. Okay. All right, jag köper sådana. Jag bygger in våran säng nu. Yes. Nu ska vi se om vi dör instant eller om vi kan lyckas med det. Så, ja, det är bara farma. Okej. Okay. Oh, tror du vi vinner det här eller Duno? Ja, hoppas. Okej, okay, målet är att få en sån här. Kolla här, det är en den här grejen så vi kan köpa stålväggar. Ja, det är mitt nisse. Ja. Jag har 53. Jag ska köpa en AR snart så ska vi försöka döda någon. Yes. Och då ska jag köpa lite mats så jag kan bygga över. Så, all right. Ja. Oj, 150 för en AR. Jesus Christ. Ja, du har redan byggt. Ja, du kör ja. Ja, det är bra. Ja, ja. Får du något där, eller? Ja, diamant eller något. Fast nu har vi grannarna här. Ja, klarar du dig? Jag kommer. Ja, de spelar ner. Så ja, första killen. Jag försöker springa över till mitten och kolla läget. Yes. Diamanter spanar där, ja. Okej. Okay. Vi ska se vad som finns. Ja, där ser jag den i mitten, de här väggarna. Okej, okay. Jag kommer lösa det här nu, tror jag. Vänta. Nice. Vad cool banan då. Ja. Frågan är om vi möter lökon. Jo. Jag fick upp 27 sådana här. Okej, jag kommer tillbaka nu så köper vi sådana starka väggar. Någon var på vår säng. Oh. Nej, du dödade han med. Ah. Vad händer? Du har smygt den här, jag säger det. Det är någon som jagar mig. Hur mycket liv har vår säng nu då? Kan man se det på något sätt? Nej, jag vet inte. Han jagar mig i alla fall. Ja, nu kommer också grannen. Ja, jag ska köpa. Du bara skjuter han där så ska jag köpa väggar. Ja, yeah. Jag har rätt lågt liv bara så du vet. Ja, ja. Jag har väggar nu. Vänta, jag ska köpa två till. Ja, kolla nu. Ja, jag ska inte. Nej. Ja, det är lugnt, lugnt. Jag ska köpa en AR så ska jag smälla. Yes. Nice, jobbat. Snyggt. Nice. Okej, springer över till ön igen och hämtar de här blåa grejerna du nu. Så att vi kan köpa mer sådana här metallväggar. 23. Nej, snyggt. Det är bara luta. Yes. Okej. Du kan försöka springa till mitten så kan jag se. Hur uppgraderar man här då? Kan man inte uppgradera denna? Har de inte gjort så eller? Så man tjänar mer grejer. Det går säkert. Det ser ut som att det var liksom... Här kan vi köpa nuke builds. Vi kan köpa någon player, silent alarm. Här köper vi strength. Oh. Så springer det här är bed shield. Så hämta dem i mitten ja. Yeah. Och så köpa skott. Och så köpa lite sköld med. Okej, kom igen nu. Det här tar vi nu du. Kom igen. Du har köpt sköld ja. Det är någon här. Oh. Nej, det är någon här! Okej, vi måste köpa såna här, vad heter det? Metallväggar. Så om du har såna här gröna nu, yeah. Så kan vi fixa det. Jag tänker jag droppar till dig bara. Ja, jag kommer. Så kan du springa igen, så kan jag farma. Ja. De. Ja, fyra. Du får hämta lite mer, jag tror inte fyra räcker. Yeah. Ja. Hur fick du dem? Det är bara från... Halvvägs okay. Ja, vi ska se vad vi kan köpa här uppe. Vi kan köpa här bed shield har jag inte råd. Nej, det är någon här. Oh. Ska jag komma tillbaka eller mot mitten? Han är död. Nej. Åh. Vi måste ha såna här gröna. Annars är det kört. De har fan slått en del på våran sån nu alltså. Mm. Den annan som kommer. Han är död. Nice. Så, han försöker komma ut hela tiden. Vad fan gör han? All right, kom tillbaka sen då så köper vi starkare. För annars är vi döda nu. Ja, sen tänker jag att vi borde gå på grannarna så fort som möjligt.
Den här kan vi inte låsa upp, så att det är någonting här man måste kunna göra för att låsa upp i alla fall. Jo, jag kunde köpa så, vänta. Jag kunde köpa sådana, det är lugnt. Jag kommer nu. Här har du flerserna. Ja. Ja. Perfekt. As nice. Nu kommer kampionen igen. Ja. Nice. Snyggt. Jag bara fixar upp våran vägg så. Ja. Nice jobbat. Okej, vi ska se om vi kan lyckas. Det här tycker jag är kul. Jag har grejer. Jag ska se om jag kan köpa någon upgrade på någonting. Jag vet inte hur vi uppgraderar de här grejerna här dock. Ser du någon sån här upgrade-grej att man kan uppgradera basen typ? Här är base. Åh, nu! Nu kommer någon! Nu kommer någon! Yes. Han är död, jävla noob. All right, vi har bättre bas nu, så nu kan vi köpa bättre grejer. Ja. Här har du minis. Tack. Här ska vi farma nu. Vänta, vart hamnar minis? Här, vänta. Jag tycker vi bara drar till grannarna. Ja, vi måste bara hålla koll. Frågan är om vi ska bygga en lite mer här. Jag har fyra till såna här väggar. Så om du bara ger mig en sekund så ska jag bygga en som... De måste ta sönder jättemycket. Yes. Så, där kan de inte gå in. Det är någon här. Oh. Nice. Han dör, nice. Snyggt. Jag ska köpa lite mats bara. Och lite mer fiskar. Yeah. Var kan man fixa healing? Här. All right, jag drar ut. Vi ska se. Kom igen nu YouTube, let's go att vi tar det här nu. Han tränade ner och dog. Nice. Nej. Jag måste ha skott, jag har glömt köpa skott. Vänta, jag kommer. Köp HP. Vi ska se vad nästa är sköldgrejen till den här nu. Nu ska vi se. Så basen sen är 10 såna, 8 såna här svarta. Vad fick du de här 8 svarta? Det är bra för dig. Han är död där. Jag tror det var den första där, va? Ja, förmodligen. Jag kommer dra ut. Jag tror jag kan döda dem mest. Oj. Yeah. Så han är död. Tänk på det, att du tappar allting när du dör. Mm. Yes. Så du försöker att lämna grejer i något jävla hörn eller någonting. Yeah. Här dödade jag en. Fick en sån till där. Jag har 2 såna. Supply New drop. Supply drop. Ser du var det landar? Förmodligen. Ja, jo, där borta. Här, ja. Jag kommer kampa. Yes. Jag kommer kampa. Nu kommer grannarna här. Jag ser dem. Det är lugnt. Ja. Yeah. 25. Knocka, död. Snyggt. Du borde komma till mig. Okay. Eller om ingen är nära oss. Eller så borde du skjuta på dem, för jag vill ha det här droppet alltså. Ja. Ja, nu kommer droppet. Ja. Ja, jag har massa grejer nu. Nice. Ja, jag kommer tillbaka. Jag har fått jättemycket grejer. Yes. Jag kommer. All right, vinner vi den nu eller du? Det här är askul tycker jag. Bedwars är svinkul. Yeah. Vi ska se vad vi kan upgrada. Du borde paja lite här sen typ så att vi ser när folk kommer. Mm. Jag ska se vad jag kan upgrada nu. All right, YouTube, nu kör vi. Kan vi upgrada basen? Can't afford. Kan vi upgrada här? Can't afford. Jag har 4. Här kan jag köpa någon player level 2. Okej, wow. Vi fick mer HP. Nej, jag måste göra samma grejerna. Regeneration, life. Här kan jag köpa grejer med. Ett liv. Damage boost har vi nu. Oh. Tänk på det att det gäller bara... kom ner och ta sköld nu. För om du dör nu tappar du boosten. Okej. Okay. Ja, nu kommer grannarna här också. Ja. Springer de eller? Ja, de är precis utanför. De är under oss. Han är död. Nice. Ja, vi måste ju kunna ta dem enkelt om vi bara drar till det säng. Ja, vi ska se. Jag ska bara se om jag kan köpa mer såna väggar. Så jag kan bygga in för... I can't afford, okej? Okay? Vi kan testa sängen, för att ska de döda oss så måste de döda mycket sängar, alltså. Spring du. Ja, spring. Tänk på att inte bli nedskjuten. Ja. Yeah. Nej. Fint. Ja, jag avvaktar lite. Mm. Jag vet inte var jag ska skjuta deras säng någonstans. Han död. Ja, skjut här. Han upp. Skjut sängen ut. Spring andra sidan. Andra sidan. Det är öppet här. Nice. Försök bygga in dig. Bygg in dig och håll väggen. Okay. Ja, nu är du död.
Jag drar. Yep. Ja. Jag vill inte tappa mina grejer. Nej. Död. Död. Nice. Vad snyggt! Okej, jag måste hila. Åh, deras säng är mul alltså. Jag vet inte om vi kan se den någonstans, men den är låg alltså. 50 en sån va? Han är död. Åh. Och här under ligger det grejer med. Okej. Här ligger en sån. Ja, det ligger två. Det ligger under. Kan man fånga sån här med? Ah. Nej, jag kommer. Vi har lagt massor. De är på sängen. Åh, nej, vi dör nu! 25%! Jag fattar inte vad de har tagit sig in. Nu döda! Nu får vi inte dö! Nej. nu får jag inte dö, då är jag körd. Jaha, då får jag sno någon annans bas då. Sno någon annans bas. Kommer gött. Gött. Vad fan, alltså vad gör jag nu då du? Alltså de har dödat våran bas. Jag kan fortfarande farma eller? Ja, det är bara att du inte respawnar egentligen som är grejen. Nej, dör du. Man får inte HP när man dödar. Nej. Nu är jag nog rätt död. På hans säng. Nej! Ja, det var nog bra match ändå. Alltså. Yeah. Okej, så första målet nu då, det är att bygga igen sängen i alla, med fyra lager med metall i alla fall. Så att de, eller med den här, vad heter det? Den här, du vet, den här metallgrejen som gör att de måste slå sönder mycket. Och yeah. Sen så försöker vi pusha. Uppgradera HP och sen så pushar vi folk. All right. Nu kör vi. Jag kan inte komma in än. Ja, precis. Du kan bygga såna nu, men sen måste vi köpa de här metallgrejerna. Mm. Där har vi den. Nu ska jag springa hit. Det är någon säng som redan är paj. Det är någon som springer över nu. Åh, jag blir snipad. Någon har köpt sniper redan. Oh. Ja, jag testar igen. Yes. Helvete. Du, han ju fan ut sist och fixar de här bra grejerna ju. Ja, jo. Där är han Windigale. Jag dödar nu. Jag hade en jävla noob. Så, han död. Nej, han hade... Hur mycket HP har de? Fan, också vad svårt det är att få dem där. Det är fyra sängar kvar bara. Och de krigar. Vi ska se om jag kan lyckas komma ut här nu. Här ligger det. De är låga där ute. Jag kommer till dig nu så jag inte tappar dem. Mina skott är slut. Åh! Jag har fyra stycken. Du får stanna här nu så kommer jag gömma dem här. Yes. Då får jag försöka fixa fyra stycken till. Jag kommer lägga dem här. Ja, du bara farmar och så kör jag ut igen. Yes. Jag har fullt HP nu. Vi ska se om jag kan fixa fyra sådana till. Nice. Du borde nästan springa över till de vänster och se om det ligger mycket loot där. Ja. För det kommer ju hela tiden. De här har mycket. De har dödat så mycket folk. Alltså, de borde ha så mycket HP. Alltså. Ja, nu kommer jag låsa upp den. Vi ska se. Nice. Åh, du håller våran bas. Ja. Yep. Ja. Jag kommer vänta in tre till här. Kör på det. Ja, nu har jag åtta. Nu kommer jag. Nej. Oh! Jag har jättemånga sådana. Jag har 21 sådana svarta. Nice. Men vi borde köpa sådana svarta metallgrejer nu. Ta de där här där under och köpa sådana svarta metall, okej? Okay? Oh, ja. Då har vi mer HP. De här eller? Ja, vänta. Och så köper de jag precis. Exakt. All right, YouTube kommer igen nu då. Jag ska springa ut igen nu. Okej, så på den basen jämt oss. Så du lägger vägg och tar allt. Och så lägger du dem allt. Eller så lägger du, så jag precis. Sätt dem runt hela och på toppen. Yes. Ja, han har jättebra vapen. Oj, han har köpt. Oh, det här blir svårt nu då, fy fan.
Det här, jag la mina grejer där också, det är lugnt. Jag måste köpa nya grejer. Har du mycket mats här eller ligger det mycket här eller? Jag har en del här. Och du har på det eller? Eller nej, jag har mycket nu. 90. Ja, jag tar den så länge. Vi kommer få en ny snart där. Och så bara pusha. Ska jag komma med eller vänta här? Nej, jag vet inte. De andra verkar inte pusha oss alltså. Nej. Kampar han det eller? Jag försöker dra. Skjut på dem bakom mig. Jag har inte en... Jag gör så. Det är lugnt. Ja. Så, ta sköld. Vit. 20. Nej. Så. Det var en till eller? Nej, jag vet inte. Jag har 7 här nu. Okej, lyssna nu. Jag lägger dem här. Vi har 58 och 7. För att uppgradera basen igen så behöver vi 10 sådana. Så att jag ska försöka gå ut och fixa 10 till. Kom igen nu. Yep. Han har mycket mer speed nu och det är fan viktigt alltså. Jag kör en flare mot mitten då. De är jättelåga där ute nu. Och sitter och kampar under oss. Det är viktigt att få basen nu, du vet. Ja. Men är båda de ute för att... Jag kanske kan gå på grannarna så länge. Ja. Jo, de är inte där. Vänta. Ja, de här är noobs. De ena är riktiga mega-ybernoobs. Jag är på deras säng nu. Ja. De ena kan spela, de andra är noobs. Ja. Jag kommer ta hela sängen, men halva ungefär. Ja. Och vi kommer få bättre basen nu, Duno. Let's go. Nice. Nice, du borde backa så du inte tappar dina grejer nu. Ja. Jag fick sängen. Nice, snyggt. Kan vi få några gamla direkt i basen? Oh, wow. Det kan vi. Ja, det kan nice. Vi. Kör. Oh. Jag ligger lite dåligt till, sorry. Jag ligger jävligt dåligt till. Så är det nu. Jag är död. Ja, vänta. Fortsätt bara pusha dem. Nej. Ja, vi kommer. Spring dit till. Ja, precis. Sängen uppe. Var full. Vad fan är de? Ja. Har de tagit sönder sängen eller? Det ser ju... Vad fan är det? De är inne någonstans. Ja, de har lagt en egen. Slå här. Slå här. Oh. De har lagt... Här, slå denna väggen. Bygg en vägg nu. Är du med? Slå. Yeah. Nej, kolla. De är jättesmarta. Bygg en vägg sen. Jag har ingen mats, vänta. Nej, de är jättesmarta. Nej. Wow. Nej. Han låg pushad direkt. Jag är död. Jag vet. När du lever. Yeah. Nej. Så. Okej, det här var inte bra. Slå på den blåa. Så håller jag. Nu då. Nu vinner vi. Nice. Vann vi nu eller? Jag vet inte. De är snabba in alltså. Oj. En död. Vilken sida står han på? Ja, han är här inne. Nej, han står fortfarande här alltså. Yep. Håll väggen bara. Eller slå du så ska jag hålla. Yep. Nej. Kom där, jävla rövhål. De är båda där inne nu. Han ser inte bra. Nej, nu överlever vi inte. Hinner jag spana eller? Hoppas. YouTube, vilka jävla grisar. Ligger det grejer här eller? Har du vapen så du kan köpa vapen? Där de här bara, och de där. Nej, jag kan inte köpa ett skit. Jo, där. Här ligger vapen till dig. Tack. Ja, vi kommer dö nu då, så nu måste vi heala. Yeah. Nej. Nej, så. De var duktiga, doktor.
Ja, de visste vad de skulle göra. YouTube, vi kom tvåa i alla fall. Bra spelat du. Nu är första gången du kör Bed Wars med. Det får vara it för den här videon. Vi vann tyvärr inte, men de här var ju rutinerade som fasiken alltså. Yeah. Gilla för mer creative content med Mr. Duno och lite vanligt content med. Så hörs vi i nästa video allihopa. Bra spelat Duno, hela kung. Detsamma. Hej då mina vänner. Hej då.